Idag vi lämnar Singapore och vi ska åka till det tredje landet och det är Malaysia och Kuala Lumpur. Och det ska bli spännande att se en ny stad. Där har de fina byggnader, men framförallt är huvudsyftet i Malaysia är att träffa min bror Tugiman som bor 2 timmar ifrån Kuala Lumpur, så han åker dit och träffar oss. Så ska vi se min bror snart. God morgon från flygplatsen lite senare och vi har kommit till Changi Airport som är känd för att vara väldigt fin och vi ska hitta en lounge och äta lite frukost, för den sprang vi från hotellet. Och Emilio, han har fått en liten vagn han sitter i. Hej hej Emilio! Hej hej! Är det bra? Ja, puss puss på dig också. Så vi kan gå igenom här blommorna. Fint va? Så finns det fiskar. Så en smidig sak jag gjorde var att jag beställde ett platinumkort. Och i SEBs platinumkort så ingår även priority pass. Och då får man gå in på alla lounges så här. Annars kostar det ungefär mellan 200-500 kronor att gå in på de här loungerna. Och det här är alltså priority pass. Så på lounge kan man få allt möjligt, man kan få mat, yoghurt. Ja, Emilio äter croissanter och yoghurt och vi äter lite nudlar och korv och dricker en öl till frukost, det är inte aldrig fel. Emilio tycker det är jättegott. Så prova det. Jag har en hårtork i rumpan. Jaha. Precis, så att det är lite mer än vanligt. Nu har vi fått tag i bussbiljetter. Kostar 12 för vuxna och 6 för barn. Och nu ska vi ta oss till buss nummer 2 som tar oss vidare in till Call Center där vi sen behöver byta taxi. Oliver, nu är det ett nytt land igen. Kuala Lumpur ligger i Malaysia. Har du varit i Malaysia? Det här blir ju tredje landet som vi besöker nu. Sitter vi på bussen, flygplansbussen in till Call Center och där ska vi ta oss vidare till hotellet. Det är lite bökigt med asiatiska flygplatser, för de tar ju betalt för helt andra taxor när man åker ifrån flygplatsen. Till skillnad från Sverige där man betalar taxometer oavsett. Man kan ju ta fastpris också. Men fastpris här motsvarar ungefär 5 gånger priset än vad det skulle kosta normalt sett annars. Bussstationen på Central och vi ska åka vidare mot Jalan. Det som är bra att köpa bra väskor är att de klarar sig själv. Mycket väskor, inga väskor på kroppen när man bär på det här sättet. Så, då ska vi åka ifrån Call Central till Jalan Petaling, det vill säga Chinatown. Alltså, nu är du i Malaysia, ett nytt land. Hur känns det då? Det är bra.
sen ska vi åka till en stor lägenhet. Och då är vi i Chinatown. Det var lite mörkt. Det är mörkt där, man måste stoppa in kortet. Här, för kortet. Titta. Så. Wow. Vad fint, va? Två sängar. Mm. Och mamma kommer in här. Kan du hålla i här dörren här, Oliver? Så här ska vi bo en natt innan min bror kommer. Då har vi hyrt en större lägenhet. Ser ut så här. Så har vi duschen här. Vi har kommit till ett nytt land. Vi lämnade Singapore i lunchtid. Och nu är klockan är 7 och vi är i Kuala Lumpur och på ett hotell som heter Pacific Market. Pappa, jag kan fråga. Vi kan inte träna vid Taika. Nej, vi har ett gym här nere, jättefint. Men vi stänger klockan 9, så om 2 timmar, men vi ska inte träna idag. Men vi har i alla fall en pool och vi har simmat lite grann. Och bakom oss här ser vi också tvillingtornet och Minara Center. Det är lite bilar, är lite folk. Ja, lite bilar, lite folk. Det är lite pappor, det är lite tuttar i alla kanter. Och sen har vi en fin solnedgång här. Titta, fåglarna. Fåglarna, wow. Tugiman, Hendrawan, som egentligen bor i byn som jag besökt tidigare. Så vi ger lite kaffe och beställt in mat till Oliver och Anna. Och sen så sitter vi här vid ett café längs i hotellet. Så ja, hallå! Yeah, welcome to Kuala Lumpur! Jag heter Tugiman som är tillsammans med Oliver, min bror. Han har kommit hit. Så vi har handlat lite mat som de ska få äta. Och så ska vi gå ut och sen imorgon så ska vi vara tillsammans. Vi har hyrt ett större rum. Det är ganska mycket folk beroende på vad man är. En aktie, jag tittar på annars. Så, och sen har de ju kakor. Ja, nu ska vi ramme igen. Så här. Siang ramme sekali tapi sekarang sepi. Sudah malam, jam 12 malam. Tapi lampu bagus kalau gelap. Selamat malam. Selamat tidur. God morgon ifrån Kuala Lumpur. Nu är det morgon och vi står här i Malik Street, det vill säga i Chinatown. Jalan Petaling. Sama Gima. Petaling Street. Så nu går vi in på Chinatown, Jalan Petaling, som är känd här. Och det är känt för att ha hotell och mat och... Så att det här ser på morgonen när man handlar frukost på det här sättet. Då man köper för 2 eller 2,5 ringgit som är cirka 6 kronor. Det finns korvar och det finns tofu och lite allt möjligt. Och vi ska försöka äta med kvartorna. Så här ser det ut på Kuala Lumpur. Nu köpte lite bröd här och lite goreng tempe.
Tahoe ini. Ito Tahoe, Kufia. Så nu är vi på slutet av gatan. Vi ska bara köpa kaffe någonstans. Sitta ner. Här i Chinatown säljer de ju också dumplings i olika färger. Så att det här ser gott ut. Massa goda färger. Men nu ska vi dricka kaffe. Det är där linting. Och äter balla balla. Polen och Pacific Express. Det är dina Twin Tower. Jag har med min bror och vi ska byta hotell. Så vi ska åka till ett större hotell som vi ska bo tillsammans. Här har vi en natt bara för att vi väntade på Tugiman. Så att man går längs på takterrassen, det är bara 9:e våningen här. Och det finns ju de som har nästan till 100 våningar här. Så här nere finns gymmet också. Nere fitness. Så här ser gymmet ut. Nere fitness. Så nu är Tugiman här tillsammans med Emilio och Oliver. Spelar. Vi ska byta hotell nu. Ska vi åka bada i storpool tillsammans. Nu står vi här och väntar på Grab Taxi, det vill säga som en Uber, och vi har med oss all packning och vi ska byta hotell så att vi får plats allihopa. Vi har hyrt en lägenhet, men jag vet inte riktigt om Tugiman får vara kvar eller om han måste åka. Är du redo att åka, Oliver? Så nu åker vi till ett nytt hotell i Kuala Lumpur och det är dag 2 i Malaysia. Så då åker vi en Grab Taxi istället för en vanlig taxi och alla är med, och till och med vår bror är med också, och vi fick med all packning på det här sättet. Så att nu åker vi till ett större hotell och så hoppas vi på att Tugiman kan få en dag ledig till i alla fall som man först fick. Ja, saya jadi situ di dekat suara hotel hilang jahit. Dalam rumah. Ya, nah, saya miss call. Oi, alla är med. Alla är med. Håller vi glad som vanligt. Fått sova. Tugiman är med. Vi ska till... Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, ja. Då är vi framme på platsen där vi har hyrt en lägenhet. Och det är i ett sånt här torn som man hyr. Så betalar man då för en hel lägenhet. Och Tugiman är här, men han måste nog åka hem redan efter en dag. Så det är lite tråkigt. Sama Tugiman. Mamang. Iya, suka jalan-jalan. One day I come in. Oh, mau lari. Så, då ska vi gå och våra väskor är på väg och Tugiman är med och Anna. Alla ska gå till hotellrummet, så ska vi gå och bada lite. Så kanske vi kan åka någonstans också, titta. Så. Så, nu är vi på The Major Seats Hotel och vi ska åka till lägenheten som vi ska bo i. Håll det. Vi sitter tillsammans med Tugiman. Så här har vi vårt hotellrum, eller vår lägenhet som ska bo i, jättefint. Yeah. Ta av dig skorna här, Oliver. Så här ska vi bo nu i några dagar. Ett stort rum. Så att det var perfekt för alla att vara. Yeah.
Oh ya, bagus ini ya. Ser vilka roliga dumplings. Sötsura saker. Eller vilket bitar det är. Det var lite mat kvar och det tar vi hem och vi värmer på till lunch. Tugiman, så tack igen. Kan det vara med vi? Vinkar du? Mitt emellan de här två tornen finns också en skybridge som man kan besöka för att få lite bilder över stan. Fast egentligen är det bättre att gå från Menara Tower som är den högsta utsiktsplatsen i Kuala Lumpur. Fina tårtor. Jag vill köpa en mack. De är jättefina tårtor här i KLCC. Det här är vanliga affären, så att det är lite finare tårtor än på Ica Maxi faktiskt. Och på födelsedagen blir det inte en hel tårta, men det är i alla fall en tårtbit som vi äter. Och vi har beställt en chokladtårta och svensk mandeltårta och en citron cheesecake tror jag. Så nu hugger vi. Problemet med de här tårtorna är att de har gjort det så. Istället för tårtbotten så har de typ som pannkakor varje. Så det är som en pannkakstårta, alla de här tårtorna. Så det är riktigt mycket jobb. Var ska vi åka någonstans då? Pappa. Va? Pappa. Och vi ska titta på fin utsikt, Oliver. Och det är dit upp vi ska idag, till Coal Tower. Det finns många olika paket att köpa och jag gillar att köpa det här för 110, det är ungefär 230 kronor. Så, får vi åka allting här istället. Får vi åka upp först på högsta däck och sen observationsdäcket och sen minus O. Hallå, nu ska vi få åka hissen. Nu ska vi åka den här hissen som ska ta oss ända upp i Menara Coal Tower. Spännande i miljö, Oliver. Nu ska vi åka upp på den här hissen. Ser du? Här, vi ska åka upp. Hur högt är det? So high. It's very high. We are going to the highest level first, which is 300 meters from level ground. And after that, you can go to observation deck. It is 276 meters from. Okay. So in between that, we have revolving restaurant, but you need to make reservation first if you want to go there because it is limited. Yeah. So level 3 is mega view banquet deck. It's for private function like wedding, seminar, forum, things like that. So level 4, we have TV station and office use, so nobody's not there. Yeah. And level 6 is special case because it is special. You can feel the pressure. Yeah. This one is special for base jumping only. So if you have legal license, then you can apply for that. Okay. Yeah, we base jumping. We're not base jumping. Men det är glaskupolen. Yeah, the. Yeah, glass. Sky deck, skybox, right? Okay, yeah. So we're going to the highest level now. Oh, first. Yeah, the pressure, right? Just
Jag känner ingenting, det är dike det här så det är ingen fara. Men det är lite tryck här, eller hur Robert? Känner du öronen? Så att nu är vi uppe 350 meter var det, va? Och sen ska vi ner. Okej, thank you. Så, då är vi på Skydeck och vi ska titta hur det ser ut här. Spännande, Oliver. Vad bra Emilio, din liten ängel. Emilio, hej hej! Tada! Det är på det här sättet att vi håller på och fortfarande på skålen. De sitter verkligen lugnt och framt och bara äter i handen. De vill inte fly någonstans. Eller kompisar. Vad fina ni var. Ja, ni var jättefina. Sitter lugnt och stilla och äter i handen. Och just nu är vi då på KL Tower och Miniso som finns utanför. Vilka söta pippisar. Den är småbit, men det kittlas lite grann. Det är ingen fara. För att lämna Malaysia och nu ska vi åka till Thailand och vi ska åka till en ö som heter Phuket och där ska vi åka till stränderna som heter Kata, Karong och Patongdi. Ska vi säga hej då till Malaysia då? Hej då Malaysia! Hej då Malaysia! I love you!